Sebastian Samuelsson, skidskytte. Sebastian Samuelsson fick sin efterlängtade fullträff under avslutningsdagen på VM i tyska Oberhof när han tog guld i massstarten. Tidigare under VM hade han i tur och ordning åkt till sig 3 bronsmedaljer. I jaktstarten, på distansloppet över 20 km samt i herrstafetten ihop med Peppe Femling, Martin Ponsiluoma och Jesper Nelin.